idag tänkte jag måla en svan med hjälp av handen. Så man börjar med att lägga handen, man kan vrida lite, så lägger man handen så, liksom, ja, och så kan den här vara uppe lite för att det är huvudet. Sen så målar man av handen. Man kan ta vilken färg man vill. Så, oj. Gud, vad mycket man får på handen. Sen så. Måla till lite. Sen här, då är det ju öppet här. Du kan måla en liten båge. Så är det så. Här är själva formen. Men de behöver ju ögon och näbb och sådär. Så då kan vi börja med öga. Då gör man en, liksom, en båge så. Och sen så gör man en prick under, precis. Det är ögat. Det räcker liksom som ett öga. Sen har de ju näbb. Så kan man göra liksom som en liten böjd så. Och sen så ska de vara lite så typ. Och sen ett streck i. Blir bra. Och så kan man ju måla först ett streck så. Sen lite liksom. Så, nu är det bara färgliga. Fast den svanar är ju vita. Så vi kan. De är ju vit, så det behöver vi inte göra. Men näbben är ju typ gul. Den kan jag färglägga. Den över ögat lite. Snyggt. Och sen kan. Oh, just det. Lite blå kanske. Lite så här ljust. På det svarta. Sådär. Men man får ju såklart ta vilka färger man vill. Ska man ta lite kul att. Oj, nu blir det typ grön. Sådär. Nu är den klar. Hej!